God morgon. Idag så ska vi åka hem till barnens farmor och hänga lite där. Jag tror de skulle laga egen pasta och så. Så jag håller på och plockar ur diskmaskinen medan barna gör sig i ordning och Martin fixar sig. Och så ska vi åka dit och sen så har jag hämtat en massa roliga såna här gratis babypacker. Babypaket, vad heter det? Babyboxar. Såna här liksom. Som jag har beställt på internet. Jag har beställt alla som finns tror jag, som man kan få gratis. Tänkte att det kunde vara lite kul att öppna upp dem och se vad som är i. Och se vad som liksom är värt att klicka hem. För ja, nu är det ju snart dags för att träffa vår lilla bebis. Och då är det alltid bra att ha så mycket grejer som möjligt liksom. För saker och ting går ju åt. Men nu ska vi åka till Ljungskile och träffa farmor. Och så ja, får ni hänga med oss under dagen. Vad gör ni pojkar? Vi leker. Vad leker ni? Jag är kung och Oskar är bebis. Är du kung och Oskar är bebis? Det är slottet. Och det är slottet där och under bordet. Och sen du kämpar dig. Och vi kämpar där på när jag ska åka. Okej, okay. Ja, jag ska hjälpa dig med strumporna. Och nu ska vi åka till farmor. Ja, yeah. Let's go! Ska ni kanske sätta skorna på fötterna? Kolla! Nu ska du sätta på. Du klarar det. För det blir stort lite farmor. Ska jag hjälpa dig? Kanske Filip kan hjälpa dig? Nej. Bara mamma? Nej. Ska mamma hjälpa dig? Hur många år är du, Oskar? 3. 1, 2, 3. Tror du inte att när man är 4 år att man ska kunna sätta på sig skorna själv? Ja, för när du är 5 år måste du sätta på dig skorna. Så här. 2, 3. Alltså får jag inte på mig skorna lika väl. Så är jag. Okej, jag ska hjälpa dig så vi kommer iväg. Här står bilen vi ska ha idag, mammas pappas, för att Martin. Jag vet inte om vi har berättat det, men Martin krockade med våran Tesla. Så den är total kvadd och ska skrotas. Så vi är igång och ska köpa en ny bil. Men tills dess så kan vi låna mina föräldrars och så har vi en hyrbil också. Så nu drar vi tillsammans. Framme hos farmor och det är så himla mysigt här i Ljungskile vid havet. Oskar frågade typ 1 miljard gånger, är vi framme snart, är vi framme snart, är vi framme snart, och sen somnade han, tack och lov. Men nu är vi framme, så då ska vi in och hänga hos grandma.
händer, Oskar? Kolla. Vad är det? Pasta. Pasta? Mm. Vad tar vi det nu? Mm. Det räcker. Så, det räcker. Vad hoskar jag? Ja, det är gott. Det Var det god eller? Var det gott? Var det godkänt? Ja, så hamnar man i en kö. Det var ju trevligt. Så här på en söndags eftermiddag. Eller vad säger du, älskling? Mm. Så vi har i alla fall haft jättemysigt hos Grandma and Stephen. Och lagat pasta. Barnen har badat. Och nu är vi på väg hem. Och så fastnar vi i en jättekö. Men det verkar som att vi snart kommer ut. Så vi ses hemma igen. Så, nu är vi hemma igen. Och jag tänkte att jag skulle visa er de här. Vad som är i de här boxarna. Vad som är i de här boxarna. Som jag har beställt. Så ska vi se. Barnen kan måla lite grann. Så jag tänkte att det är ett ypperligt tillfälle att få lite tid över till att visa vad som finns. Nu såg jag att jag har 3 boxar. Men det är de boxarna som jag tycker är värda. Och de är helt gratis. 0 kronor för alla som är gravida. Så det är jättebra. Ja, vi ser vad som är här idag. Nu ska vi se. Nu hoppas jag att det är bra fokus och grejer. Och att det inte är barnens där. Men den här är i alla fall från något apotek. Och det tyckte jag var jättebra. Så det var verkligen värt att hämta ut. Det är en sån här vad heter det? Som man lägger liksom som du kan ha med dig i barnvagnen. Och så behöver du byta blöja, så är det liksom sånt skydd. Så då är det bra om du ska typ ta barnet på såna allmänna skötbäddar och sånt. Så behöver du inte lägga ner det. Ner han eller hon på marken, utan då har man så här skydd. Och så var det en smart ficka i, som man kan ha kanske blöjor och sånt. Och så var det en babyolja, alltid bra att ha. Bepanten, också bra att ha. Men det är såna här små förpackningar, så det är inte jättemycket, såna här pyttesmå. En oparfumerad vårdande kräm, säkert också något trevligt. Och så det som jag tycker är väldigt bra och ha mycket av, det är ju bebisnappar. Jättesmart. Så den här tycker jag verkligen är värt att plocka ut när man är gravid. Slippa slösa pengar på det. Jag tror det kostade ju egentligen typ 350 spänn. Så där sparar man några 100 lappar. Jättebra. Apoteket. Ja. Hej, det här var från lilla bebislådan från apoteket. Och så ser jag vad som är här i. Vad tror du, Oskar? Jag vet inte. Här var ju jättebra. Ska du komma och hjälpa mig? Kom. Vet du vad det är? Nu får jag experthjälp från Oskar. Kom, sitta och smala. Wow! Får du plats? En bebisflicka. Ja, visa kameran. Jättebra att ha. En napp. En, ska vi läsa? Olja. Babyolja. En jättesöt hjärta som man kan hänga på vagnen som står, vet du vad det står på? Lilla står det. Där avslöjade visst Oskar vad han kommer heta. Vajs, ja. Och någon återfuktande serum. Vad är det mera? Här är bara lite böcker. Men det var jättemysiga. Och en till som Bepanten. Bepanten. Ja. Och det här är både bebisflicka och olja. Och den här kan man sätta på vagnen. Ja. Och jag ska kolla här om filmar. Och wipes och sådana saker. Vad är det?
Det är en kräm. En kräm. Bra va? Vill du hjälpa mig att öppna nästa låda också? Och en lapp. Och just det. Så kan man göra med det. Jättebra grejer ju. Då kan vi kasta skräpet här i. Då kan vi kolla låda nummer 3. Men också gör det för två. För du drar lika fram med naglar. Ja, det, ja. Oskar tycker jag ska göra så på tårna. Men, ja, ska du öppna här? Jättebra. Så drar vi bara den. Så. Här var det mycket spännande. Ja, det här är nog till mamma. Mamma. Ja, det här är intim tvätt. Det är alltid bra att ha. En sån här hade du när du var liten. Ja, ja. Kommer du ihåg det? Kommer jag ihåg det? När du var bebis? Ja. Gör du det? Ja. Vilken kommer jag ihåg? Och vet du vad det är? Bebistvål. Bebistvål. Bindor till mamma. Bindor till mamma. Blöjor till bebis. Babyolja. Pads. Pads. Ja. Skyddsmatta. Ett trosskydd. Och så en bok. Ah, vilken var roligast tycker du? Jag tycker de här är jättesmarta för det är ganska mycket bra grejer. Jag tycker att den är jättesmart för det där fick jag när jag var baby. Ja, så egentligen tummen upp till alla tre, eller hur? Ska vi ge tummen upp? Toppen! Och vet ni vad jag tänkte att vi skulle göra också? Säga hej då till... Hej då, kamera. Hej då, kamera. Så ses vi nästa vecka igen. Och hej då, bebiskamera. Hej då. Och vem vet, nästa gång kanske vi har kanske en bebis. Kanske känner mig i källor. Ja, det är inte så, det är det skillt.